Vad har du för förväntningar på en sån här tillställning, ett hett derby omgående? Ja, alltså det är två riktigt bra lag som har förstärkt inför säsongen och stundtals. Här är en fin passning, ingen offside, friläget är ett faktum för Allan Dusojev. Dusojev ger 1-0 till AIK. En utmaning och få spelarna att förstå att de inte kan kanske ha lika mycket boll. Fallet här har vi gjort 2-0. Erik Pettersson till Daniel Andersson. Pettersson med farten igen och så lyfter han vidare till Arvidsson som klappar till. Och vi kan nog ha sett årets mål i elitserien redan i den första omgången. William Arvidsson. För AIK. Oj, oj, oj. William Arvidsson. Ja, vilket skott han har. Vänster alltså för AIK. Avslutet centralt och det är 5-0. Kommer det igen Nyberg med en fin soloprestation. Nyberg, han gör 6-0. Vänsterhörnan och skottet från Pizzoni Elving. Och bollen är faktiskt i mål för Hammarby som reducerar till 6-1. Han, som... Bergvall släpper retur rätt ut och det är faktiskt reducerat igen. Ja, du ser. Sojev. Över till Erik Pettersson. Pettersson kan dra med sig bollen och lyfta den där. Ja. Och det är 7-2 AIK. Erik Pettersson har gjort sitt första elitseriemål i kanske komma till ett fint läge. Egorysev skjuter faktiskt mellan benen på Bergvall. Pettersson åker förbi Larsson. Pettersson har alternativ, lyfter in den centralt. Här kan Mera komma. Och det gör det också. AIK spelar ju brassebandy. Här får de läget igen. Här fylls det på. Willes! Johan Willes gör tvåsiffrigt för AIK. Linus Pettersson. Han prickskjuter in det målet.